Tjena allihopa, välkommen till en ny vlogg från mig, Hampus, eller Hall Gamers. Nu kanske ni undrar, hur fan kan jag hålla upp den så här högt? Jo, mina damer och herrar, det är för att jag har en selfie stick. Och det är en pappa. Och hoppas alla har fått en, oj. Hoppas alla har fått en trevlig, alla hjärtans dag, för det har jag fått. Och kameran funkar inte. Som ni ska. Lite aero bara. Okej, tillbaka. Hej alla vänner, det är Kvällor och han på selfie-stick. Ja, men då... Jag har tänkt på det här, och ni kanske undrar det med Lucas, att han kommer sluta. Han kommer nog göra en farewell-video, liksom att han säger hej då och sånt. Och vi kommer göra gameplay-videos och pratstunden som fortfarande, såklart. Ja, såklart. Och vi kommer vara bra med han och sånt fortfarande. Det är inte det att vi inte är vänner, liksom så. Det är så att Mattis och Lucas har en ny kanal, och så ska jag prenumerera den för er så ni kan kolla på min kanal och där och kolla på deras kanal. Jag kan säga det i en video vad det heter. Så... Ja, vi har inte fått information om det när vi gör den videon, men hopefully vi får det snart, så ja, och jag kommer göra, jag lovar att jag ska göra gameplay-videos under veckan, för jag kommer vara själv hemma och jag har inget annat för mig, så då kan ni kolla på mig, och ja, mitt rum... rena plågan. What a loser. Och ja, ha en fortsatt trevlig kväll. Hej då!